i förra avsnittet. Hej, vi söker någon som kan ta hand om min dotter. Emily, ska ni passa? Jag vill att Emily ska vara med mig. Hämta en docka som är ute i skjulet. Va? Allt finns i skåpet av mitt hjärta. Vi hittar dockan. Och det är en nyckel. Vi vet vart den går! Omyndighetsförklaring. Ska Emil bli deras nya barn? Visst hon satt. Alltså vi ska gå ut där. Och så in i jordkällaren. Ja, vi kommer gå ut nu! Vi kommer gå ut nu! Går vi ut här nu då? Vi ska till jordkällaren. Oh my fucking god. Ja, där är världen. Där är jordkällaren. Det är en hobbit hole. Där är jordkällaren. Det läskigaste stället som någonsin. Varför gör man jordkällaren? Alltså det är ju bara läskigt. Vänta, det är Elon, där är det! Där inne i jordkällaren, det är lös! Vänta, är det? Okej, sitt nu! Är det reflektioner eller? Jag ska äta! Ja. Åh, fy fan! Åh, nej! Vad är det, Joel? Åh, nej! Åh, nej! Det är bilder på Emil! Oh! Det är riktiga spindlar! Det är lant här inne, jag tar den, det går ut! Spring! Varför skriker de så himla mycket? Men jag vet inte, för det är något jävla sjukt mysterium som pågår här. Är det Jörgen? Det kommer en propp här. Det är Ara! Det är Ara! Jag fick med mig en lapp. Vad står det på den? Tycker du att det är kul? Nej! Gör inte då! Nej, men jag har ju inget annat att göra. Fy fan, jag lever inne! Jävlar! Vem fan är du? Vad fan gör du i min dotters rum? Jag är barnvakt. Jag är bara barnvakt. Vad gör du i min dotters rum? Det är pappan. Jag fick en lapp skickad till mig att jag bara skulle vara barnvakt här. Har vi pratat om det här förut? Läs lappen. Vi alla har denna plats för att minnas vår käre Emil. Håll nu hand runt hans stol. Och Emil blir vår. Och Emil blir vår. Vad är det de gör där nere? Den där familjen håller på med någon slags ritual för att Emil ska bli deras son. Och att han till slut, jag antar, ska sitta där inne i spindelrummet på deras stol. Så här, behöver vi verkligen Emil? Vi klarar oss utan honom. Viktor, du har fucking rätt. Det var en man där inne som skrek på Emil nu. Nu har han kommit hem nu. Mannen har kommit hem. Vad? Han sa, vad gör du i min dotters rum? Ja. Nu är Emil illa ute. Så nu har vi ett val. Sticka ifrån eller rädda Emil. Jag röstar för att sticka ifrån. Victor, vi kan inte lämna honom. Ska jag knacka på eller ska jag bara gå in? Vi stormar. Åh, fy fan vad det knarrar. Emil! Vi hörde någon som skrek! Emil! Hör du inte säga någonting, Emil, så är det okej för att vi drar. Dörren är öppen, inte barnets rum. Dörren är öppen. Vart är han? Vi hörde någon som skrek. Det var min pappa. Gå ut ur mitt rum. Blev din pappa arg? Men ja. Varför? För att en man var i en liten flickas rum. Det är förståeligt. Det är 15-årsgräns på den där. Så vi ska gå upp då, I guess. Sluta! Det är 15-årsgräns. Alltså vi är en barnvakt här. Emil var min barnvakt. Ja, fast det. Okej, Alltså vad är det här? Så nu knuffar min flickvän mig upp mot min egen död. Ett steg i taget. Hallå? Hallå? Ingen här. Emil? Fan är alla? Fan, du känns som en fix. Ja, men den skramlade. Jag tror att de kommer tillbaka nu. Det är nog bättre att ni gör med er. Emil? Gör med er! Jag tror att han sa att vi skulle gömma oss. Det är inte alla, vi är i relation. Det är inte alla på sig själva, vi har pratat om det här flera gånger. Ja, just det, fuck. Vi måste fucking gömma oss nu, där uppe. Vi gömmer oss där uppe. Kan vi gömma oss in i ditt rum? Okej, okay, vi går upp. Här. Ifall du står här. Men jag ska alltid stå framför. Och så står jag typ här. Vi står framför dig. De hittar ju mig först. Ja, och så bevisar jag mig själv. Jag ställer mig den, tror jag. Jonathan, det finns en till säng här! Är det där Emil? Det där är Emil, ja. Vad är det för bild? Det är jag. Nej. Du måste ju känna igen din egen lillebror. Ja, men jag har varit tveksam nu alltså. Ja, men du har ju vuxit upp med honom. Ja, men jag kommer inte ihåg när han var så där lite nu. Kan jag komma in där? Ja. Jag provar.
mamma med. Min mamma, din mamma. Tänk dig. Du vill inte få mamma. Jag är också rädd som mamma. Fuck, varför jag inte är med dig? Snälla, låt dem vara. Älskling. De har inte gjort någonting, snälla. Älskling! Denna lång gång! Lyssna! Kom fram! Joel! Kom fram! Gud, vad fader i himlen ska göra? Kom fram nu! I just want to be cool. Ja, men vi kör på det. Tack för att ni kollade på den här videon. Gilla och prenumerera om ni gillade det ni såg, om ni vill att vi ska göra det här igen. Jonathan, ska vi försöka hitta vägen hem då? Ja, men jag tror vi kom det här vägen. Jag tror också det. Men jag började ana att vi åkte från det andra hållet, men only time will tell. Självklart. Ja.